Och min första tanke det var ju att det där det kan ju inte gå bra med Anna där. Bosse Johansson kände hur hans bil skuttade till och i nästa sekund var han på väg rakt ner för stupet. Olyckan inträffade den 8 juli förra året. Bosse hade åkt till den lilla kraftstationen utanför skånska Perstorp för att kontrollera vattennivån där. Bilen parkerade han helt emot sina egna vanor, rakt ner mot den 6 meter höga ravinen. Det sista Bosse minns är hur bilen börjar röra sig framåt. När räddningstjänsten kom dit var det mörkt och de fick lysa med ficklampor för att upptäcka bilen nere i stupet. Då såg de bilen. Men de trodde inte att jag levde överhuvudtaget. Under den närmaste tiden efteråt vårdades han på olika sjukhus och genomgick flera operationer. Men för Bosse är det svart från ögonblicket då bilen rullade mot stupet till dess att han vaknade upp 6 veckor senare. Jag tyckte det var fruktansvärt. Jag vaknade upp alltså och låg i en sjuksal rent ena. Rätt med så slog upp ögonen alltså och tittade rätt upp i taket och funderade på att man, alltså jag blev inte riktigt klar med en gång. Det tog inte lång tid när jag kom på vem jag var och vad som hade hänt. Men jag visste inte var jag var. Bosse har fortfarande men efter olyckan. Han har en stelopererad nacke, smak- och luktsinnet är borta och hörseln har försämrats. Men Bosse har trots allt haft en stor tur. Idag klarar han återigen av det mesta han vill och han blir starkare för varje dag. Alltså förhållande till åldern så orkar jag ju mycket mer än de som är betydligt yngre än mig. Så gör det jag nu. Ja, jag kliver ju ved ju. Jag rullar in ved i pannrummet med skutskärra. Jag kör ner och hämtar på den andra tomten i en bil, en gammal bil jag har för att köra ved i. Jag hämtar mig mer och mer, det gör jag. Hur känner du när du tänker tillbaka på olyckan? Ja, det är ingenting som skrämmer mig eller så, det är det inte. Det är det inte. Jag har inga mardrömmar om det eller någonting. Och jag vågar gå ner och titta ner i kanalen också. Det gör jag.